Jag har precis klarat av en träning. Hur är läget först och främst? Ja, men det är bra. Bra form, hela laget är bra form och vi är väldigt laddade inför morgondagen. Det är en grundserie som precis avslutas och direkt kastas vi in i slutspelet. Hur är tankarna inför Leksand som står för på menyn? Ja, vi avslutade väl inte grundserien så jättebra med en förlust mot dem i förrgår. Men vi laddade, vi vet vad vi ska göra och bra träning idag så vi går in med en bra känsla inför morgondagen. Kan man dra några växlar från den senaste matchen bara häromdagen? Ja, men alltså vi har ju övertagit stora delar av matchen. Pucken vill bara inte in i mål, men vi skapar mycket och fortsätter vi så förhoppningsvis trillar puckarna in imorgon. Vad ska ni göra för att puckarna ska trilla in? Vad är viktigt för vår del? Ja, men fortsätta pressa, ha bra energi. Vi märkte häromdagen att när vi sätter hård press så kommer vi mycket till lägen och de börjar slarva. Så fortsätta på det sättet så ska det nog gå bra. Och för egen del, hur är formen? Ja, men formen är bra, väldigt laddad. Hur kul ska det bli då med slutspel? Fantastiskt roligt. Nej, men det är klart att det märks att vi ska gå in i slutspel nu. Alla börjar tända till lite extra, så det är kul. Vi mötte Leksand bara för några dagar sedan. Vad har vi lärt oss från den matchen? Jag tycker att vi är mycket i anfallszonen då. Däremot så får vi inte in pucken. Så att, det är där vi måste ta lärdom, att försöka hitta de öppna lägena och sätta pucken i nät. Så det är det som fattas. Djurgårdens spel den här säsongen i grundserien, kan man göra någon form av sammanfattning av vad blir viktigt för oss här i slutspelet? Nej, men vi är ett skridskostarkt lag. Vi jobbar väldigt mycket som en enhet och det är det som har tagit oss väldigt långt i år. Så att det är det vi måste fortsätta bygga på nu under slutspelet, att kunna tugga i varandra och få spelet att funka på bästa sätt. Vad blir nyckeln då för att knäppa Leksand där först och främst? Fart och mycket rörelse skulle jag säga.